jag fixar det här, jag biter ihop. Det kommer bli bättre snart. Det blev det inte. Kroppen sa ifrån. Jag heter Veronica. Jag är 46 år. Livet innan jag drabbades av utmattningssyndrom var en väldigt tuff tid. Marie Åsberg, en professor, berättade att det tar cirka 5 år att jobba sig in i en vägg. Alltså man bränner ut sig. Och jag började fundera på vad var det jag hade gjort. Och det var några händelser som jag kunde se. Det var väldigt stressiga perioder och stora händelser. Det var bland annat att jag var med om 2 förlossningstrauman. Det var 1 år emellan bara. Och fick där en lättare förlossningsdepression. Några år senare så gick min kära farmor bort. Som jag tog väldigt hårt. Och ännu ytterligare några år senare så var jag med om en separation från barnens pappa. Vi hade även på min arbetsplats så var det inte så bra arbetsmiljö. Jag jobbade väldigt mycket mer än vad jag skulle göra på min tid. Och det slutade med att jag en dag öppnade upp min dator och kom inte längre. Utan där bröt jag ihop och stod grät i flera timmar. Och det är väl den dagen som jag helt enkelt kraschade in i väggen, som man säger. Som ensam så har jag alltid tänkt förut, innan jag kraschade, att jag fixar det här, jag biter ihop. Det kommer bli bättre snart. Det blev det inte. Kroppen sa ifrån. Alltså i början då låg jag mest. Jag kanske orkade gå upp och sätta på lite kaffe. Jag hade väldigt bra nätverk med vänner så som kom och lämna lite matlådor och sådär så att jag kunde få in mig lite mat emellanåt. Men det var mest sova i början. De 8 första månaderna var mycket med att jobba med det mentala och acceptera att jag faktiskt var utmattad. För det kom någon dag ibland man kände sig piggare i skallen. Men tog man ut för mycket den dagen så fick man ett riktigt bakslag. Så det har väl alltid varit min mantra att ta ett steg i taget och skynda långsamt. Men när det hade gått lite över 1 år sedan jag kraschade in i väggen så fick jag en anställning på en förening som heter Järnkoll på halvtid. Arbetsgivaren där sa att det viktigaste, Veronica, är att du klarar av ditt hem. Att du orkar tvätta. Du har mat på bordet och du mår bra och känner att du trivs hemma. Det är prio 1. Sen kommer jobbet. Och bara för att höra det har gjort att det var mycket lättare att komma tillbaka till en arbetsplats. Och sen har jag sakta men säkert under flera år trappat upp lite i tid. Och sen har jag har känt att det har inte gått så bra. Då har jag backat lite, så jag har hela tiden sakta tagit mig uppåt till idag en 75% i tjänst. Om jag tittar tillbaka så önskar jag att jag hade varit lite mera vaken på mina varningssignaler jag hade från allra första början. Och på något sätt tagit mig ur den arbetsplatsen. Eller kanske krävt mer hjälp från facket eller någonting. Men sen känner jag också så här att jag är ändå glad på något sätt att jag varit med om den här resan. För det har stärkt mig och jag har utvecklats en enorm personlig utveckling. Och har blivit en annan Veronica, en bättre Veronica som tar hand om sig själv mycket bättre. Och tar jag inte hand om mig så blir jag ingen bra mamma till mina barn heller.